Nu är det dags för morgonens tristgrap och vi är så glada att välkomna Sara Siljegren hit. Du kommer från Västerås och är kärnbränslemontör. Ja. Vad gör förklara du för då? Oss vad man gör. Ja, vi gör ju kärnkrafts- eller bränslepatronen till kärnkraftverken. Så jag står i montaget och monterar ihop dem. Men hur ser en sån patron ut? Det är ingen så här som man stoppar i pennan direkt, lite patron. Nej, de är ju någonting på 4 meter långa. Med bränslestavar i och massa andra delar. Hur stor säkerhet har ni kring det här? Det är jättestort. Mm. Har du på dig så här vit rymddräkt? Nej, inte på den avdelningen där jag är. Varsågod, du går ingen strålande framtid till mötes. Varför som du är här? Jo, det gör hon. Jo. Alltid. Mm. Ja, vad kul, du ska ju dela de här pengarna med din mamma, har jag förstått. Ja, precis. Varsågod och börja skrapa. Till. Tack. En hundring. Mm. Ja, när man ska dela det vill, och ha råd att renovera ett badrum, då måste man ju komma upp lite grann. Ja, precis. Då vill man ha minst 100. Ja. Fast det är en bra början annars. Ja. Ja, vi håller, minst 100 kan vi hålla tummarna för. Ja. 250 000. Är mamma med här, eller? Jo. Ja, mamma står och ser svindfärdig här ute i kulisserna. Ja. Har vi 2 på 100? Ja. En 250 000. Det lär ju inte komma. Det kan komma 520. Ja, det kan bli två som helst. Ja, vi håller tummarna. Nu kom. Ja, där var det. Det blev 100 000. 50 var det. Det räcker till badrum. Vad kul. Vilket färg ska du ha på kaklet eller lägger du matta? Ja, det får vi se vad det blir. Ja. Svårt att bestämma sig. Mm. Ja, hälsa mamma och ha det så trevligt i helgen också. Ja, tack så mycket. Detsamma.